راح تشيل لبرا. Ja, nu väger 50 kilo eller mindre ska jag åka med. Jag väger 60. Vad rimligt. Det går ända in där, jag ska bara kolla så. Men ni är hållbar, men du får åka ensam. Det är nog maskineriet som är sliten. Ja. Ebus. Jag kan inte. Sen väldigt sliten. Då låter de gärna ha det. Men ska vi sitta så? Nu är det samma. Ja. Undrar om den kanske inte gick igenom den besiktningen, vet jag.